Elever miraklade spurkar till de yngre eleverna och sprutade ner deras rum helt och hållet. De utsatta fick sedan torka upp allt själva. Min rumskamrat och jag har låst sig senare ett par veckor alltid dörren och nätterna, sedan vi fått höra att en invigning varit diskuterad. Personligen är jag inte alls road av att klä av mig nästan naken och tvingas kyssa någon jag aldrig pratat med. Man pratade om invigning när jag kom till Lundsberg. Det visade sig sen att det fanns två invigningar på skolan. En officiell som sker i hemledningens närvaro och en inofficiell som endast de äldre sköter utan hemledningens närvaro. Min inofficiella invigning var så förnedrande och osmaklig att jag nu har mardrömmar. Jag blev hämtad från mitt rum vid 2:30 på morgonen och förde med bindel från mitt hem till en annan byggnad. Jag blev ålagd att göra olika saker som att äta dynga. I slutet med att klä mig naken och falla på knä framför en person. Man började tafsa på mig och mina könsorgan. Jag var helt paralyserad. Skolledningen lyckades aldrig ta reda på vem som hade skrivit breven. Hur skulle man förklara dem? Det uppstod till slut en diskussion om de var trovärdiga eller inte. Varför kunde ingen träda fram? Att gå ut och deklarera detta när man är...